Året är 1990 då vi bestämmer oss för att segla hem Beachcomber från Kroatien. Första etappen går från Split, rundar Italien, passerar Messinasundet och sedan vidare längs franska rivieran upp till Martigues. Där vinterförvarar vi Beachcomber för att sedan återvända 1991. Och 12 juni sjösätter vi och fortsätter våran hemfärd. Första stoppet, Port Saint-Louis, där vi mastar av för att sedan med masten på däck fortsätta upp för ett motströmsrån. Vidare in på Son, Canal de l'Est med alla dess slussar. Vidare på Mosel, kommer fram till Koblenz, Deutsche Eck, där vi färdas en medström längs med Ren. Svänger av på en Wesel-Dattenkanal, vidare in på Dortmund-Ems-kanal, Mittellandkanal, Elbe-Seitenkanal, Elbe-Lübeck-kanal, för att komma ut i Travemünde. Där mastar vi på och fortsätter sedan turen. På Östersjön, vidare hem till Oxelösund, där vi når 31 juli. Och då lägger vi till vid våran hemmabrygga. Efter en och en halv dygns lång tågresa från Sverige så når vi äntligen Beachcomber som ligger i Martigues och väntar på oss. Mycket arbete, vatten i dieseltanken, läckande båt, kraftlöst startbatteri och en slussstrejk gör att vi inte kommer iväg som det är tänkt. Vi ligger dock i Port Saint-Louis och förbereder, bygger ställning för masten och fixar och donar så att vi är redo när vi är slussstrejken. Är över. En rapport av coachar. Ja. Här går arbetet bra som du ser, jobbas det. Det slits, det sågas, det spikas och det hackas och det bankas. Det är Nicke som håller i sågen som ni ser. Och Rickard är med som stöd. Kantlangare. Hepp! Är det så att sågen är lite slö kanske, Nicke? Kan man säga. Precis som han står bredvid mig här. Förlåt. Alla ser vi vilken iver och arbetsglädje pojkarna har tagit sig an den här svåra uppgiften. Man är på god väg att klara det också. Åh nej, sätt tillbaka den. Det finns bättre grejer. Här har vi riktiga avdelningen. Här gäller det att bunkra ordentligt. Och så klart vi får ha lite grann vatten också. Ja. Yeah. Det blev flera vändor till affären innan vi hade fyllt upp Beachcomber med det nödvändigaste. 14 juni. Strejken är över. Vi kan slussa ut och masta av Beachcomber. Rätt grunt, vi får kämpa för att dra in båten till kajen. Avmastningen tar inte mer än 10 minuter. Sen så ligger masten på däck. Vi går en liten bit upp för Rån. Surrar allting. Och sedan fortsätter vi färden mot Ar. Som får bli natthamn.
tycker det är bra. Jag tycker det är verkligen bra. Du är nöjd? Nästa bro. Du är nöjd. Har du fått betala än? Nej, jag ska göra det. Se vad det kostar. Är det dyrt tror du? Kan bli, men det var ju. Kan bli. Vad är det? Performance kan man säga. Ja, det var ett bra jobb helt enkelt. Ja. Så det är väl använda pengar. Kan väl inte. Det känns skönt. Det känns bra. Det är också det lite fin puts. Såklart. Malcolm Fixelius i påse eller i. Hej. Resan upp till Arl sker i solsken, strålande fint sommarväder, motström ungefär 1,5 knop, så att vi rör oss snabbt framåt mot Arl. Vi turas om och styra Beachcomber, det är 41 km upp till Arl där vi tar natthamn. 1991 så fanns det en marina som var välbesökt av andra båtar till och från Medelhavet. Vi lägger till, har båtvård, svabbar däck, tar en drink i sittbrunnen, besöker stan och äter en middag. Juni. Vi lämnar Arn strax efter klockan 7 på morgonen för att hinna före de andra båtarna till första slussen. Strax blir vi omkörda av 2 promar som hinner före oss som vi får lägga oss och vänta på. Under tiden som vi väntar så hinner naturligtvis de andra fritidsbåtarna ikapp oss. De som tog sovmorgon, så vi hade inget för att gå upp tidigt på morgonen. Passerar Becquer Terrascon där våran loke ligger nu. Idag är det betydligt mer strömt vatten så att det tar tid och går de här 19 km upp till första slussen. Vi får kämpa. Motorn går på högvarv. Inne i slussen så har vi sällskap av en annan svensk båt som också är på väg hem efter 3 år i Medelhavet. Ett litet lyft på 12 meter. Tur att vi har flytpålar så att man slipper klättra upp och fästa tamparna. Matlagning, diskning, vardagsrutiner för en kanalfarare. Vila lite, ta det lugnt, samla nya krafter. Vi turas om och styra även idag. Rån breder ut sig. Det är som att färdas på en sjö nu. Och efter 43 km så når vi staden Avignon. Där vi lägger till i en marina. Och den berömda bron tittar vi på naturligtvis. Vi sjunger dock inte den lilla visan. Även här så måste vi bunkra. Fylla på lite mera varor i båten. Söndag 16 juni. Vi lämnar Avignon strax efter klockan 6 och fortsätter färden på Rån. Nu ser det ut så här längs med Rån. Typiska bilder. Små byar, städer som ligger i vattnet och sedan lite större vattendrag som breder ut sig. Och nu gäller det att ha koll på navigationen så att man går på rätt sida av de här pinnarna.
Dagens största händelse blir att slussa upp i 23 meters slussen. Hur lång var den? 23 meter? Eller hög menar jag? 23 meter hög tror jag. Måndag 17 juni. Vi lämnar Vivier strax efter klockan 6 och fortsätter mycket kraftig motström hela dagen. När vi närmar oss en sluss efter 41 km så visar loggen på 6 knop och vi står helt stilla. Så vi får vända tillbaks och den sträckan som tagit oss 3 timmar tog nu 30 minuter att ta oss tillbaks. Hittar en plats i staden Le Poussin och när vi ligger vid bryggan visar loggen 1,5 knop. På morgonen den 18 juni blev vi väckta av en farbror i motorbåten bredvid som säger come on, come on, river is low, come on, let's go. Och vi hänger på honom och lyckas ta oss fram till slussen och även slussa upp. Här ser vi farbror, en riktig flodräv, ensam i sin gamla slitna motorbåt. Ovanför slussen så är floden lugn och vi kan fortsätta och ta oss fram. Vi passerar vindistrikten, vi passerar små städer, byar. Vissa partier är det lugnt vatten, men sen så vid smalare partier så blir det strömt och motorn får jobba kraftigt och vi gör inte många knop framåt. Mycket så kommer flytande i vattnet, grenar och även stora stockar fick vi hålla utkik för så att man inte körde på dem och fick in dem i motorn. Ännu mera byar passerar vi. I vår färg mot Lyon, som är ett tappmål. I vissa slussar så var det många pråmar framför oss, så att vi fick vänta i några timmar ibland på att det skulle bli våran tur och få slussa upp. Fritidsbåtar har ju inte direkt företräde utan det är bara att ställa sig snällt i kön och avvakta och vänta. De här dagarna så här långt har varit väldigt regniga, blåsiga, kalla, vilket gör att vatten fylls på och kron blir strömt. Nu är det vår tur att slussa. Slussen blir full. Vi ligger längst bak och man får ha koll på pråmarna när de drar igång sina torn. Ännu en lunch ombord med skinka, tonfisk, ost, tomat, korv, färska baguetter, öl. Besättningen på Beach Camber verkar ständigt hungrig. Det måste vara rån som suger musten ur oss.
inga problem alls att bita och få i sig den här lilla mackan, baguetten. Jordgubbar, färsk potatis, färska grönsaker, gott kött och grilla, några goda flaskor vin, lite öl. Ja, vi hittade allt som behövs för att få en fin midsommarafton. Och det fick vi också. Det var lite svårt att ta med den här faktiskt. Skål och trevlig midsommar och tjosan och hejsan och klackarna och taket och rajra är ju himla ska vi ha. Ja, visst. Andra fortsätter på midsommardagen. Vi har en lång färd genom Lyon innan vi kommer ut på landsbygden igen. Det är lördag. Många olika farkoster ute. Fiskare. Vi möter stora penischer. Slussa i Frankrike innebär ofta att man får vänta på att någon ska bli färdig före en, eller så får man vänta på att någon ska komma i kapp så att man blir flera båtar som slussar samtidigt. Det finns olika tekniker när man tar sig land och gör fast båten. Sen är det bara att vänta på att slussen ska fyllas upp. Med väntan på att portarna ska öppnas och sedan bara starta motorn och ge sig iväg. Lite värme bestick. 24 juni 1991 i Chalon-sur-Saône så lämnar besättningen mig. De åker vidare till andra äventyr
Och jag blir kvar och väntar på att Margareta, Kjell och Sebastian ska anlända. Jag hinner med och städa båten, fylla på diesel och bunkra upp med nya förnödenheter. Marinan ligger centralt. Bra bryggor, bra duschar, bra bekvämligheter. Omgivningarna runt omkring är trevliga att vandra runt i. Gammal fin stad. Den 30 juni så dyker nya besättningen upp. Det är mamma och det är Sebastian och det är pappa. Och vi fortsätter våran tur. När det blev ett avbrott i båttävlingarna som pågick här i Chalon-Soupçon. Strax efter middagstid så lyckas vi smita iväg mellan två lopp och fortsatte våran färd. Det var även några svenska båtar med och tävlade här. Det gick inte riktigt lika bra för alla. En del hade lite bråttom. Välte, kraschade, men vi såg inga allvarliga olyckor utan det var båtarna som tog stryk. Här är en svensk båt som var med och tävlade. Vet inte hur det gick för den. Fortsatta färden. Det är ju söndag. Det är många familjer ute. Folk som fiskar. Barn som fiskar. Ja, försöker att fiska. De står med ett spö i handen i alla fall. De får någonting, det vet vi inte riktigt. Och det är som sagt, hela familjer försöker att fiska. Lära sina barn hålla i spöet. Vi möter en del båtar på väg till Medelhavet. Och ännu fler metare som kantar kanalen. Vi åker förbi fina slott. Och möter flera båtar på floden. Det är ju många som har semester nu. Eller bara på söndagen för att ha lite roligt. Det är ju vatten som finns här nere. Bra. Frans landsbygd finns det gott om. Gott om kossor. Vi förstår varför det finns så mycket kött att köpa i butikerna. Här har vi det. Vi passerar Romskepparstaden, Saint-Jean-de-Loz. Där det ligger många penischer och väntar. Och även blir servade. Det finns flera varv där. En stor marina för fritidsbåtar. Och här är även början av Canal de Bourgogne. ...1986 när vi gick ner med båten till Medelhavet så blev vi liggande här i Ozon 14 juli och firade tillsammans med ortsborna. En fantastisk tillställning. Ingenting saknades. Fyrverkerier, orkestrar, frågesporter. Ja, allt vad man kan tänka sig för en lyckad fest. Och då låg vi mitt i stan vid brofästet. Man ser det till den högra delen av bron. Där låg vi förtöjda under festligheterna. Och nu har vi kommit vidare så nu är vi inne på dåvarande Canal de l'Est. Här är slussarna 38,5 meter långa och 4,70 breda. Och de är handdrivna mestadels. Fort!
rättar in dem. Det är suddiga i alla fall, jag får ingen klar bild. De duger, väggarna. Lägger dem så här. Då stänger jag av här. Inget mer som ska kokas. Och så har vi diskvatten, det här äggvattnet i.
langa upp till dig här. Ägg. Du får kan sitta på den sidan. Som till exempel. Och gafflar. Kommer. Det är ditt glas som har varit läskig förut, eller? Ja, det är någon som tog läsk också. Jaha, var det, då är det Fredriks. Då är det mitt. Och så är det ditt. Och så är det Fredriks. Ja, det är inte använt det där. Tre par sådana här glasögon. Stora vyer, mycket landsbygd. Vi ser mängder med kor. Även de tycker att det är varmt. Många drar sig ner till kanalkanten. Dricker vatten, lite i svalkan. Här ser vi en sträcka med platanen. Platanen såg vi många när vi gick på kanal med dig. Tur att vi har en spanare med oss. Kollar vad vi möter för folk. Kollar grund och så vidare. Han tar sin uppgift på stort allvar. Men när vi närmade oss sluss 9 så blev det tvärstopp. Det var det som i Göta kanalfilmen. Någon har dragit ur proppen. Det visade sig att på andra sidan slussporten så fattades det 1 meter vatten. Något fel hade gjort att på en kanalsträcka på 3 kilometer så hade vattnet försvunnit under natten. En pråm som inte heller kommer vidare sätter i land sin bil och åker iväg för att göra lite ärenden. Här ser ni en automatisk sluss. Man ska vrida på den där lilla tuben som öppnar sig. Ni ser den där dörren där på slussen. Och för allt. Så ska man dra upp såna här grejer. Stänger sig dörrarna och så kommer vattnet in. Thank you.
Många djur möter vi på vägen vid slussarna och i slussarna. Ibland så stod det en hund uppe på kanten när man hade slussat upp. Den här hunden slogs om maten med ankorna. Många av slussvakterna sålde grönsaker. Jobbar lite. Här ser vi en hårt arbetande Sebastian på väg i en uppslussning på väg mot korv. Alldeles strax dags att kasta loss. Fortfarande så bär du av uppför på sån. Mera landsbygd. Små byar. Små städer passerar vi. Ett och annat intressant möte också. Redan 1991 så var det gott om uthyrningsbåt. Nu är vi tillbaks i Korr där vi låg för natten den 10 juli 1986 på nedvägen. Inte riktigt sig likt. Träbryggan är borta och nu så är det en marina istället. Vi fortsätter 4 juli och kommer in på Canal de l'Est, som numera heter Canal de Volgiers. Man får passa på att fylla vatten när det dyker upp tankställen i slussarna. Går åt en hel del vatten dessa varma dagar. Och nu är vi inne på en riktigt fin sträcka. Vi går in på kanalen Väst och har gjort två slussar. Här ska bli kaninmiddag. Känns verkligen som vi har flyttat oss tillbaka i tiden. Nu är allting manuellt. Broar öppnas manuellt. Och det går många personer och sköta alla de här sysslorna på kanalen Väst. Men det blir trevliga små stopp. Det blir lite mer personligt att ta sig fram på den här kanalen. Dokumentationen är jätteviktig och utan pappas dagböcker så hade vi inte kunnat komma ihåg vad vi hade gjort. Och här är det Sebastian som jag tror faktiskt han håller på och skissar på en k-pist. Kanske att vi ska snickra ihop den sen. Man måste ju hjälpa till med slussningen så att bara gå in till vid kanalkanten ibland och släppa av. I det här fallet pappa som promenerar upp till slussen och hjälper till att handveva. Mycket motion de här dagarna. Fortfarande så bär det av uppåt. Vi har fått till en bra slussteknik. Nu går det som en dans.
ja. Bye bye. Bye. Merci. Han är den ena av killarna. Nej, jag men. Jag behöver ta sig en buss, det är lite varmt. Tvätta håret? Ja, det gör vi ikväll sen när vi får riktigt. Nej, gör det blöt håret. Det är det som behöver duschen, det är varmt. Det är mitt på dagen. Vi kopplar soffan. Det är det enda vi har kvar. Men då får det här kryp. Då är det inte att bygga traktor igen. Så pass fast. Nu kommer vi till sluss nummer 1. Där vi ska börja och slussa nedför på Gesen. Det verkar vara båt på väg upp, så vi får vänta här lite. Lövsången spelar här i bakgrunden. Äntligen tuffar de ut den här slussen. Det tog tid. En riktigt blomsterälskande farbro. Här kommer han. Han har alla de sorters växter här. Här har vi lilla slusshuset. Vad betyder avvisas? Avvisa? Det betyder...
Nej. Sen passerar vi över Påsen. Här tror jag bor en avlagd tankkapten. Någonstans. Äntligen framme i Merivill. Kan vi se hur djupt det är här, Sebastian? Vad säger du? Vad vet du? Fick du en sån jävel i munnen igen? Fick du en flög i munnen igen? Väl duktig. Spela nu. Är vi med?
verkar som en liten... Söndag morgon och fantastiskt fint skön morgon. Nu lämnar vi Maryville där vi har legat i natt. Sebastian och Fredrik kastar loss. Tuffa fram här sakta. Kommer du på rätt sida? Ja, men vi skulle ha lite vatten också. Varsågod. How many boots? Two? Le... Parlez un petit peu français? No. English? No. The boy, little boy, he speak French. He's the only. Var det någonting du ville fråga? Nej, det var inget speciellt. Nu kom vi ju alldeles för fort. Nej, jag bara... Han frågade om vi pratade franska. Och nu ligger vi i slussen i Maryville. Vi ska passa på att tanka lite vatten här. Nu ska vi fortsätta mot Tor. Det var här vi låg för 6 år sedan på nedvägen. Gracias.
Ska du inte vara med här och slussa? Bastian? Bekymmer med tamparna har vi skäll och hittar och lägger till när det mätts. Ganska grunt att ta sig in här. Det är lätt i början att veta hur man ska hålla åren inte. Det är nog första gångs försöket. Omgivningarna runt marina. Fin park, det är som ligger mitt i jord. Väldigt fin park. Långt där borta går motorvägen till Långsidan. Här pågår segelskolor. Varje dag. Man kan hyra båtar här. Där så ser vi. Till båt försvinner får man ut i en liten smal kanal ut på båsen igen. Det här är liksom en liten insjö. Toaletter och duschar, men det var under byggnad. Här ser man en del av marinan. Längst bort ser man bron som går över till en av byarna. Men det är ändå så skönt. Va? Men ändå är det så skönt, pappa. Så där. Så, nu är det färdigt. Nu ska jag ta. Nu får jag lov duscha. Nu får du duscha. Nu har vi hamnat i Luxemburg. Tack till den här lilla bryggan. Lite muligt idag på ön. Inte så varmt. Här står han och heter Remisch. Dagens
Björne nu eller är det? Ja, som man vet det. Och då har vi Luxemburg till vänster. Och så har vi Tyskland till höger. Och vi har just passerat Sankt Martins grottor som ligger här på vänstra sidan. Eller som vi säger när vi är på sjön, så då säger vi ju babord. På styrbordssidan har vi Tyskland och det är enbart tältläger egentligen som man har här. Men lite längre fram, några hundratal meter, så börjar återigen Vidbergen. Vidbergen så skulle jag tillsammans med Bertåg vilja säga ungefär så här. Vidbergen väntar oss där. Mognar gruvorna långt bort i fjärran syns Tyskland där. Och till vänster har vi ju Luxemburg. Här ser man kraftstationen. Här kommer. Ja, nu så sträcker sig Moselfloden framför oss. Och vi ska snart vidare ut i Norrslussen, men innan dess så kan vi räkna med att en av våra medarbetare kommer att klättra ner här runt för lejdaren. Där kommer vår medarbetare. Där uppe kommer han och nu kommer jag att köra fram båten. Och kör inte för långt åt den andra sidan nu utan att jag kommer kan gå fram. Jag räknar med flygande fläng. Ja, jag kan starta. Och snart får vi se Kjell göra sitt berömda svanhopp. Fastna inte med dina små fötter nu. Och sakta. Vidbergen i Minheim, och det är inte dåligt, när vi nalkar slussen vid Minheim.
självklart stationära med planteringar och vita bryggor. Jag måste ha dig med. Nej, du måste stå upp. Hur går jag? Ska jag se här? Det är min rygg. Nu får man inte offra för konsten. Margareta. Ja. Idag ska vi ta oss upp till borgen som ligger här uppe. Det finns staden många gamla hus. Fönsterna vända mot huset. Man kan nog göra veckor långa turer på Måsum här och där. Och längst där borta är den gamla bron. Många så fantastiska planteringar. Ser man på många ställen. Här är några byar ifrån borgen. Nu är över stan. Mosel. Gamla bron. Slottsherrns egen vinodling. Källa en del av det tyska riksvapnet, ett lejon med rustning.
Men jag kan inte säga om källan är totalt säkrad. Men annars så lär det vara så. Vad som är mest intressant här egentligen, det är ju borgens fina läge när man sveper över kameran runt horisonten här och kan se hur man höll Mosel i ett järngrepp. Mosel var ju den bästa förbindelselänken mellan Frankrike och Tyskland under tidig medeltid och längre fram. Och man gjorde så att man med en kedja kunde man ju faktiskt stänga av floden, och den kedjan kunde man reglera uppifrån borgen. Då man endast släppte fram fartyg som hade betalat tull. Stopp, var det kaffet där? Ser du glad ut nu? Ja, oj. Nu har vi gått på stigen från berg och runt Els ner mot. Nu är det superen. Här inne i bäcken så fint. Åla. Solen kommer just ner lite. Ljusna här med en boklök där. Det är faktiskt fint att ställa här nu. Diesel och så. Och byter munstycke på
Försvarsbundstycket, det ligger där fram på som de hade förut. Men det var alldeles för grovt för oss. Men nu har vi fått rätt skog. En trevlig farkost ligger också i motorbåten här. Med en liten pråm och väntar väl också på att den ska få lite diesel. Det är ju säkert minst 3 knop ström där vi ligger nu. Den här båten här, trots sina fartvågor, ligger alltså alldeles still.